Och vad tänker vi här då? Vadå? Vi har introt. Ja. Nej men det är, ja för fan. Kör ett intro här. Ja. Han är igång eller? En gång. Han är igång. Ja, hello and welcome. Här står vi på en Cirkel K i Falköping. Ja. Köpt lite frukost. Jag står med tre korvar. Akimbo. Akimbo, nej. Akimbo, det är några två stycken. Nu har jag tre stycken. Ja. Så jävligt mycket. Vi är då på väg till Smögen. Det går rykten om att det är en festival där som ska vara jävligt rolig. Amazing, jag har aldrig varit där tidigare. Och sen blir det vidare till Tylösand imorgon och lite grejer. Så det händer mycket den här helgen. Och så blir det roadtrippat med den här jäveln. Så jag tänker väl att ni får följa med på hela kalaset. Se vad som händer. Jag tror det kan bli lite skojigheter. Ja, vi har ju en tendens att ske roliga saker. Är vi ute på tur? Ja, exakt. Vi smäller i oss den här frukosten. Det är hela kostcirkeln i det här, som ni förstår. Det är då toppat med, det är då Johnny sötstarka och lite vanlig Heinz ketchup. Och det är väl det helt enkelt. Så där får bli en sån här häng med vlogg, vlogg liksom. Blogg. Va? Är det här som låter? Hej! Va? Välkommen! Välkommen till en ny video på Sampe V2s. Hello and welcome! Kanal! Kanal med korv. Vad är det för fel på korv och körv och makaroner? Ja, vad kul. Då står vi här utanför Amaze-ingången här. Vi har gått i en samlad massa och vi blir stannade lite. Så jag får steppa in här för att Karn där tar... Det är mycket bilder. Det är mycket gott häng, mycket snack sådär. Folk har blivit lite på picka lurven. Och snart är det dags för oss att bli det också. Så då kör vi. Tjena, tjena. Hallå. Kul. Kött. Jag ser en taste of the thai. Du ratar ju min. Ska vi in och tasta lite thai? Ja, vi tastar thai. Jag vill tasta thai. Hallå. Buffetaj. Är det bra där inne? Det är grymt, det är grymt. Är det öppet? Där, ja, det är öppet nu. Vi måste äta. Det är Smögens bästa. Smögens bästa. Smögens bästa. Ja, men nej, fan. Jag kör en pad thai. Ursäkta, jag ska föra dig kan här. Har ni? Har ni en thai-burgare? Då kör jag. Nej, men okej. Alltså, jag behöver mat, alltså. Jag antingen kör dubbla portioner eller så kör jag bara extra mycket av allting. Stora är det stora personer? Det är stora personer. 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 Din gris, man stoppar in munnen full med mat. Det är ändå det jag har gjort. Bara äter och äter och äter och äter och äter. Men jag skulle göra någonting i ditt liv. Du bara dricker bärs och snusar. Ja. Nej. Det är... Jag är stolt över dig. Tänk om jag hade haft en vän som inte käkade som dig. Eller snusade. Viktor kör nu. Ska vi in och spana lite här då? Tjena! Vad du? Hallå! Det här är en fajlig Hej! Filmar du? Ja. Hur mår du? Hörrni, nu har varit på Amaze, inne på festivalen. Det var jävligt kul, det var otroligt mycket fors. Jag tror jag aldrig sett så mycket fors i ett och samma sammanhang. Vilket var jävligt kul att se. Nu ska vi se, vi ska rakt fram här nu. Det här som är så trevligt med Smögen, för det är så här, mitt i ett bostadsområde så bara dyker upp ett hotell, en restaurang och lite grejer.
Så det är trevligt. Så vi ska käka på restaurang nu. Och det har varit en snubbe som skrev med på Snapchat. Bara tja Sampe, ta med dig dina grabbar och kom till den restaurangen. Vi har grymt kött här. Det ryktas om wagyu. Och lite potäter och bea och grejer liksom. Så jag kände direkt att det här är någonting för oss. Så nu har jag varit på festivalen. Krökat lite, haft lite kul. Träffat otroligt mycket människor. Tack som fan till alla er. Och nu ska vi helt enkelt vidare och käka. Åh jävlar, det var jävligt trevligt. Alltså, jag fick ju köra på klotgrillen här. Jag knackar inte på den. Alltså, det är den absolut fetaste klotgrillen du kan tänka dig. Green egg. Jag fick ju bära upp honom. Och det var liksom... Du behöver nästan gå på gym för att kunna bära upp den. Eller lyfta lock. Det är en sån här green egg keramisk. Typ den största, dyraste kolgrillen du kan köpa. Om det är så att... Ni skulle känna att fan har vi lite tråkigt. Ja, men då kan du hänga med in och kolla på köttkylen. Ja, men jättegärna. Och det är inte helt jävla fel. Det vill nog jag. Ska vi kolla på köttkylen eller? Det kan vi. Ja. Vill göra det nu, vill göra det sen. Jag kan göra det nu. Ja, då kör vi köttkylen då. Här har vi bara kött. Åh, herregud. Ja, här har vi flapsteak från Snake River Farms. Deras golden label. Ja, det är liksom typ så bra skit man kan få. Här har vi mer wagyu flap från Snake River. Här har vi ju då... Ja, där har vi den. Den här episka biten. Oj. Det är en A5 Marbling Score 10 av Top 10 Plus. Åh, jävlar. Från Japanese Black. Så det är, det är riktigt bra skit. Och sen kör vi även Uruguay Wagyu från Ink Farm som är också jävligt bra, men det här snackar vi liksom. Men vad är skillnaden från den från Uruguay och USA? Ja, men de smakar lite olika och sen är framförallt mörheten liksom. Okej, Så att Snake River är ett steg upp liksom. Ja, jag fattar. Helt klart. Sen är ju A5-man ju alltid vad A5-man är liksom. Ja. Det går inte att jämföra någonting med det. Och sen har vi Iberico där ute. Vi kör med pulled pork från Holy Smokes nere i Skåne. Det snackade vi om igår faktiskt, att vi ville ha lite att käka. Ja, ni måste ju dra till Holy Smokes, det är helt magiskt. Ja, det är det va? Ja, de är helt grymma. Ja, vi snackade bara, ska vi dra dit eller bara? Vi tänkte dra dit typ imorgon, men jag tror inte vi hinner det, men okej. Men så här har vi i alla fall så jävla mycket kött generellt, att vi vi klarar oss ett tag. Ja, det här är guld. Hur ser rånrisken ut här? Alltså, det är framförallt jag när jag nattvandrar, du vet, kan man greppa en Snake River i farten. Men det är sånt som händer. Vi tar det på, du vet, såhär, personallunchen sen. Det blir lite schyssta ribs på, vi glazar dem på slutet så de blir extra klibbiga liksom. Vi har Secreto Iberico, du vet, smäller man det rätt på elden och bara flammar det. Ja, det är helt galet, för det är så jävla mycket fett i. Och sen har vi då Wagyu Uruguay Inken där borta. Vi har amerikanska Snake River Farm Inken Wagyu här, flapsteaken. Och de här rackarna är fina, jävligt bra grejer. Ja, tänk att det här är flat. Ja. Och det är liksom, så skär vi mot fibrerna för att det ska bli liksom så jävla mört som möjligt. Och så hoppas jag inte att ni gillar well done kött. Då får ni tyvärr gå härifrån. Vi kan ta det som det är alltså. Jag kör ju well done alltid. Back in the days, tills jag fyllde upp kanske 15 och insåg att man kanske inte borde köra well done. Du kände att livet har gått upp ett par snäpps sen dess. Ja. Jäkla nice. Men så att nu är det dags att smälla på. Okay. Grillmästare Anders, go. Do your thing. Nu kör vi på hur det går här. Titta, mineringen. Vad är det för kol då? Vi har ett europeiskt kol som är ask, det är hardwood. Det luktar så gott. Vi köper in från Holy Smokes nere i Skåne också. Så de är vår liksom kollangare kan man säga. Okej. Okay. Nej, kollangare. Det är inte bara pulled pork-langare, det är kollangare liksom. Det är de man ska känna. Okej. Jag har ju trott att det är liksom lite kol som kol. Skulle du säga det? Nej, det är stor skillnad. Är det? Okay. De klassiska man köper i butiken liksom. Det blir inte samma temperatur, det håller inte upp lika bra. Det här är bra skit. Det är bra skit. Sen har vi ju en otrolig grill. Ja. Så att du vet, när vi tänder igång, det går fort att få glöd, det går fort att gå upp i temp. Ja, men berätta lite om grillen för alla som inte förstår. Men det här är ju... Det här är typ det fetaste du kan ha liksom. Ja. Det här är Big Green Egg. Många kör Kamado Sumo. Det är liksom B-varianten av Big Green Egg. Kostar en jävla förmögenhet. Ja.
Holy Smokes fick langa den också, så de är grilllangare också. och liksom den insulerar så sjukt väl så att den håller tempen. Det är som en kamin. Tre timmar efter vi har stängt den, man sitter och dricker en öl efter passet och pustar ut. Då går man och kramar den här och den är fortfarande stenvarm liksom. Om man inte får någon vanlig kärlek i livet, då får man krama grillen på natten. Jag älskar att höra det här. Du brinner på det. Ge mig värme, ge mig värme. Men du älskar ju det. Du glöder på det här. Ja, jag glöder fan mig för det. Kan det bli finare där? Nej, det här är fantastiskt. Det här är helt sjukt. Och det här är till er. Alltså det här är liksom, nu är ni redo. Alltså det här ska i magen. Det här ska fan Det kommer inte ligga någonting kvar på tallriken. Jag kan garantera det. Jag hoppas verkligen det. För när Anders står bakom spakarna, då blir det jävligt bra. Ja. Så att Anders grillmästaren, bland annat. Jag kör kökschef, så jag håller koll på grejerna. Ja. Och sen så har vi ju alla trevliga gäster som liksom håller stämningen. Ja. Och tillsammans blir ett succékoncept. Ja. Tänker jag. Ja, men ja, 100%. Ja. Fan vad kul. Ja, det här blir riktigt gött. Tom, vi är fan på kär nu. Kan du lägga när jag och han lägger dubbelbicka? Så bara ska borta. Ja, jag kan lägga bicka. Det här är min dröm, Anton. Okej, boys, är ni redo eller? Ja, sen. Hur fan? Det flyger vi. Barbecue ribs, såklart. I Keto Iberico. Det här är godis. Vi kan säga såhär, det är glazat. Ja, det är glazat som fan. Sen ska vi se om vi klirar lite i mitten här, ska ni få det piece de resistance här i mitten. Så här nere, det här är Wagyu Uruguay flapsteak. Här har vi Wagyu Snake River Farm flapsteak. Så det här är liksom mega. Rostad potatis, lite örter. Man ska ha sånt mög. Sen har vi lite schysssallad, lite champagnevinäger, balsamicovinäger. Och sen kör vi individuella här, så att ni får liksom en coleslaw, lite bea. Egen bea, Joppe. Men jag tänker, man vill ju inte liksom dela när man har så mycket bea. Ställer ni de sista här då. Kolla. Jag tror det här kan vara sjukt. Jag kommer testa Uruguay först. Den här? Ja. Och den här, okej. Den är helt... Bro, my guy, the one and only. The one and fucking only, bro. Okej, okay. Det här är USA... Ja, wow. Den här. Den här var sjukt bra. Vad var det här då? Det här är grisen för oss, Sirico. Gris? Gris. Det är glazat. Det är bra. Det är mört. Det här är ju... Alltså... Nej men så här. Det är sjukt. Och det finns inte mycket som slår. Potäter, kött. Ben behöver inte vara där. Men alltså så här. Jag tyckte det var jävligt nice att blanda kött, lite bea, coleslaw och lite potäter. Det tillsammans i min käft. Alltså det är liksom... Så här. Det är inte mycket som slår det. Ja, jag gillar mer de liksom rena smakerna. Mm. Men det som är så jävla sjukt med det här är att... Kollar vi, det här är inga jävla Asian Fusion hoppalops. Utan kollar du råvarorna. Det är kött, potatis och fett. I olika former. Och salt. Det är så här, det är bara bra råvaror tillagat på rätt sätt så skapar det magi. Att det kan bli så gott. Listar du råvarorna inte mycket? Var Anton den enda som tog sallad? Ja, det var en god sallad. Alltså att fylla ut. Var den bra? Va? Var den bra? Den var jävligt bra. Aha. Den skulle ju käkat. Kålslån var också bra. Ja, den var bra. Den var riktigt bra. Tack. Nej, men det var otroligt trevligt. Alltså verkligen. Ja. Det är ofta många tips om restaurang. Både du hit och käka och grejer. Och du säger, jag drar till några. Och du säger, okej, det var inte värsta grejen liksom. Och sen blir vi lite rädd för att dra till ställen folk tipsar. För att de kanske bara säger det för att men det är deras local restaurang. Eller typ, deras standard kanske är, ja, exakt. Är lägre liksom. Deras standard kanske är lägre. Eller typ att de själva kanske jobbar där eller någonting. Nu, han som skrev till mig nu att vi skulle hit. Han jobbar här. Så jag känner bara, alltså vet du vad? Det är en roulette. Vi drar hit. Och det var fucking banger. Det var 10 av 10. Ja. Nej, men det här är en 10 av 10. Ja. Det var brutalt. Det var brutalt. Han sa här nu att om han klunkar snabbare än mig, då får han 1000 spänn. Nej, jo, av mig. Annars visar jag
Och om jag klickar snabbare än han, då får jag 1000 spänn om han är. Jag är vittne. Då så. Nej, inte jag heller. Jag suger på klickar. Vi kör. Men du ska åka hand på 1000 spänn. Är det 1000? Är det 1000 spänn? Ja, visst. 1000 spänn. Ja, men det... Nej, jag får inte. Tack. Du kan ju inte förlora, fattar. Tack så mycket. Jävlar vad du körde. Langa numret. Du har vann en lax med alltså. Langa numret. Okej, okay. Ja, absolut. Det här är bra. Det är bra. Det här är liksom alltså, lite gambling så här vid kvällskvisten efter man käkat. Det är alltid riktigt. Ja, exakt. Antar käka gratis helt plötsligt. Jag vann! Hade du funnits liksom såhär odds så jag hade kunnat betta på? Jag hade nog bettat på Anton. Och han swishade mig precis 1000 spänn. Han swishade mig precis 1000 spänn. Och jag tackar. Tack så mycket. Du uppskattas. Du knullade mig. Ja, knullade. Ja, det gjorde jag. Ja, det gjorde jag. Nej, alltså vi snackade. Inte bokstavligen. Oj, oj, oj. Nu är det så här. Nu kommer vi ur Smögens gästgivare. Vi är mitt på Smögen, letar oss efter, fan har vi Jompa? Nej, nu är det så här att han har grillat upp en fet jävla hamburgare, filma Jompa då, för fan. Sampa inte in i bilen. Ej, du kommer inte att ta med detta eller? Jompa. Ja, du ser helt uppblåst. Ja, nu är alla helt vilsna. Men vi har hittat Sampe V2. Och Sampe V2. Alla ska ha en bild med Sampe V2. Vet du vad det coola är med Sampe V2? Det är att man är lite framkommande. Jag tror att jag har allergitablett. Jag behöver... Åh! Jag ska kolla upp i himlen. Eller kanske var jag som inte kan göra det. Nej, jag kan inte heller göra. Åh, fy fan. Jag är så allergisk. Jag känner att jag bara blir sjuk. Det är inte bra. Det är tidig morgon här på Smögen. Det var kul som fan här. Men du måste väl lämna, vi ska råda till Tysan. 3 timmar. Vi ska vara där 11.00. Klockan är 9.52. Vi tar 3 timmar och en kvart enligt GPS åka dit. Jag har försökt väcka dem i en halvtimme. Så att, ja men det är så vi jobbar här hos V2 Company. Jag måste ha fucking allergitablett och grejer. Hallå. Alright, vi är till Tylösand här och vi behöver hitta en parkeringsplats, så hittar vi utanför hotellet här, perfekt. Problemet är att det finns bara laddplatser, men då kommer jag på att min bil har ju lite ström. Just det, det är en hybrid, ja. Jag har aldrig laddat den någonsin. Han har kört 600 mil, han vet inte vart ladduttaget sitter och han har ingen laddapp. Nej, vad fan. Vart ska den här? Vi låter Samuel lista ute. Nej, men vi har inte tid med det, vi är 2 timmar sena till volleybollen. Så bort med den här snabben. Vadå? Va? Vad fan? Vadå? Den här går inte in här uppenbarligen. Det, inte. Det är hona mot hona. Vart ska den in då? Det blir lesbien. Och därför tänkte jag att det här men det kanske ligger någon till adapter. Där, har du någon adapter? För den här snabben. Någon sådär? Ja. Kan det funka? Ja men kanske det. Eller nej. Nej det gör det inte. Det är en släpvagnskontakt. Slätvagnskontakt. Den går in där. Ja, den går in där. Så. Men den här går inte, jävla. Vad fan ska vi in i den här? Men. Kan vi låtsas som att vi laddar bara? Men den här då? Det här är en jävla AUX-kabel. Nu bara... Kör vi så här. Så, jag lovar det kommer inte vara någon bok. Nej, det där funkar. Det här blir skitbra. Kan jag gå ner så här i linnen eller? Nej, hittar jag. Funkar det här? Alltså, våra matcher började för 2,5 timmar sedan. För er som inte hänger med i banan här, vad vi ska göra så här då. Det är en stor så här summer smash, beachvolleyball heter det, tror jag. Som är på Tylösand en gång om året. Och då är det massa lag som får samlas här, amatörer och proffs och allt möjligt. Så kör man en beachvolleyballturnering helt enkelt. Så Nocco är här och Barabels är här. Jag har varit med på det två år tidigare, det är jävligt kul. Problemet är nu bara att vi var på Smögen igår. Jag liksom behövde vara där för det var Forst, det var Mace och så vidare.
Och sen liksom skulle jag vara här 11.00 och det är 3 timmar från Smögen till Tylösand. Och vi kommer iväg lite senare än vad vi skulle behövt. Du! Ja, nej, jag vet. Men det vart ju vi. Det vart ju vi. Jo, det är det som är problemet. Det blir alltid vi. Ni är sena. Ni är sena. Alltså det är alltid vi. Det är ett kollektiv. Men det är ju du som är sen. Jag sov med Anton i natt. Jag säger inget mer. Nej, det är så här. Va? Okej. Ja, i förrgår. Då var du ensam hemma. Vi kom iväg 4 timmar sent. 4 timmar! Tre var det. 4? Det var 3. In mot Sherwoodskogen. Nej, jag går inte in här. Lägg av. Jag går inte in här. Sape, lägg av. Vad är alternativet? Jag hör ju de applåderar borta. Kör nu. Nej, jag ska öppna snapkartan typ. Vi behöver gå tillbaka en bit faktiskt. Nej, Sape. Nej, vänta. Nej, vi kan faktiskt fortsätta där. Hallå. Och så kör vi första vänster där. Stel sax påse. Jag går inte in där. Vi ses där borta. Hatar honom. Jag kommer ju göra slut snart. Nej, vi ska käka kött ikväll. Va? Jag har bokat lite King Kong. Nej! Jo. Yeah, kungen! Ja. Tack, tackar. Ja. Ja. Då får du bete dig. Ja, du är förlåten. Ja. Du är förlåten. Ja, nu är vi så här. Humöret är lite bättre nu. För Sampa har sagt att han har beställt lite entrecote ikväll. Så att, nu är vi glada. Trots det så har vi fortfarande gått i typ en halvtimme. Parkerat fel. Allt har gått dåligt. Sen ska jag också tillägga så att vi skulle tanka på vägen hit. Jag sover i baksätet, vaknar av att alla är borta. Jag står utför Circle K. Så kommer en jävla snubbe. Rik, dryg jävel och bara, ska ni tanka? Jag bara, jag vet inte, jag vaknade precis. Han bara, det var en jävligt bra parkering. Jag bara, jag kör ju inte ens. Jag har precis vaknat, säger jag. Han matar på mig som är nyvaken. Och sen så ringer jag till Danne. Han går ut haltandes och låtsas vara liksom handikappad för att typ rädda situationen. Sen ska jag köra, så jag hoppar in i bilen. Han ser att jag hoppar in i bilen. Då blockerar jag en kärring som är vid rutan. Och bara skriker allt hon har på mig genom rutan. Så allt från att jag vaknade på nät. 5 minuter senare så är det som att hela världen var emot mig. Och sen började han klaga på att jag körde fel. Det var bara lite story. Men nu är vi här och livet leker. Ja, nu kör vi. Får du med här? Sådär. Första på dagen och absolut inte den sista på dagen. Det är match. Vi är samma. Jajamän, vi jävlar. Hej. Jag får börja på bänken. Men det är okej, det är okej. Det verkar som att vi leder här nu, vilket är bra. Vi vann förra gamet också, då var inte ont jag här. Men det är inte bra att börja som avbytare. Det är ett dåligt tecken, men det är det där vi är då. Jag känner ju till din bollkontroll. Bro, alltså jag vet inte vad du har fått det där ifrån. Men okej. Nej. Kul. Nej! Daja! Jag tänkte avsluta det här gamet nu, det har hållit på alldeles för länge. Fuck you! Fuck you, det var nära också. Det var bra siktat, men det var inte tillräckligt hårt. Varje gång Sampe gör någonting bra så har han tur. Och i vanliga fall så liksom går det som det ska gå. Alltså ganska knacklig. Han rör sig så stelt. Han har liksom ingen kroppskontroll. Däremot så har han ett bra lag. Linus, riktigt bra. Tävlingsinriktad. Men överlag en bra underhållande match. Det var det där. Det var ingen RS7 där inte. Han är trögstartad. Det var ingen värmde traktor. Han är taggad. Det är vackert. Ja, det kör bra. Man är lite ringrostig va, så vi får se hur det här går. Men det är bara pray to Jesus. They're hanging at my place. I don't know who they are.
bra! Viktigt som fan! Jo, min kropp är inte gjort för det. Mjölksyra, flåset. Jag bär på för mycket liksom överflöd. Men jag tycker jag krigar på ganska bra ändå. Laget, carrier ju. Bra! Så att det är de som är mina hjältar. Ja, hörni. Vad har vi gjort där då? Vi åkte ut och vi klarade för det året. Det var fan... Det gick ändå bättre än förväntat tycker jag då. För dig? Ja. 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 Jag tyckte du var duktig. Ja. Absolut. Ja. Ja, men fan vad kul. Jag känns det i fysiken då? Håller den upp? Alltså det är ändå cardio och mjölksyra det här. Ja, men det är det. Det är det absolut. Det är, jag känner mig jävligt dålig morse. Nu känner jag mig mycket bättre. Ja. Det är inte kul. Men... nej, jag mår bra nu. Jag har sänkt tre nockos. Vi ska då podda nu. Glöm inte att följa Offcamp podcast, YouTube, Instagram, allt möjligt. Ja. Så vi får se hur det avsnittet blir. Det blir från hotellrummet eller uteplats. Vi får se lite. Men det blir spännande. Det blir spännande. Ja, så väldigt gott snack på G så att... 100%. Ja. Nej, men Tylösand och volleybollen här. Tack som fan för år. 10 av 10. Vi ska köra podd nu. Det är lördag kväll nu. Podden ska upp i övermorgon 06.00. Det är här i vårt hotellrum. Så vi kan inte sitta här inne. Det är lite som fan. Det är bara sängel liksom. Så här ser jag vår terrass ut. Kalén sa att det är jättenice terrassättet där ute och podda. My guy, kolla på det här. Ja. Men det är... Den här stolen är inte ens hel. Kolla, jag kan inte sitta nu. Eller? Ni ska inte klaga. Det här är skitnice. Vi sitter någonstans i Halmstad, Tydesand, ingen aning. Men jag tror vi sätter oss på gräsmattan eller typ någonting. Kanske i rabatten under grunden. Okej. Okay. Fan vad kul att sitta i så här runda skinnstolar på gräsmattan. Ja. Oh, det bara hoppa nu. Jävlar. Det bara hoppa. Men jag kan inte hoppa med mina knän på sönder. Vad ska jag göra? Bär jag ska bära ner dig. Jag står med. Här kan jag. Aj. Alltså jag är så ofunktionell människa. Alltså det är så sorglig själ det här. Ja. Vi ser hur jag handlar. Jag bara hoppa ner. Ska King lösa det här då? Oj, aj. Fick du ont i fötterna? Nej. Fick du det? Ja, allt är ju bara knaka om. December och... Då så var det Call Me Maybe med Carly Rae Jepsen. Och nu, mina damer och herrar, så har vi Offcamp podcast nästa denna trevliga lördagkväll. Ja, men det är riktigt bra här. Vi har då Samuel Vetvånde, Mike, a.k.a. Lil Samp. Men vad fan, det är Kagge som kommer lira sig då. Mm. Det är en gammal klassiker. Det är en klassiker. Och där är vi helt enkelt. Så nu kör vi. Är det podd? Vad sjukt är det? Jag är kul. Ja, nu ska vi se. Kalén sa att vi kunde podda på terrassen för det ska vara ganska fint. Så öppna dörren bara. Ja. Det blir tajt. Ja, det blir tajt. Det blir jävligt tajt.